Här kommer lösningarna på problem 4. I en godisskål med röda och svarta karameller så ligger det 20 röda och 80% svarta. Hur många karameller finns det i skålen totalt? Eftersom det är 80% svarta karameller så måste det vara 20% röda eftersom alla karameller i skålen är 100%. 20% motsvarar alltså 20 stycken. Då tar vi med metod 1. 1% är detsamma som 20 delat på 20, vilket är 1. 100% är 100 gånger så mycket. 100 gånger 1 är alltså 100. Pröva med metod 2. Då tar vi 20 och delar med 0,2 som är decimalformen utav 20% och får fram att det är 100. Det finns alltså 100 karameller i skålen. Här kommer lösningen på problem 5. På en skylt så stod det: idag 40% rabatt på Downhill jacka. Nu endast 1440 kronor. Vad kostade jackan från början? Eftersom det är 40% rabatt så betyder det att man betalar 60% av hela priset. Och 1440 kronor motsvaras då utav 60%. Och då gäller ju att 1% är 1440 delat med 60, vilket är 24. 100% är 100 gånger så mycket, vilket är 100 gånger 24, vilket är 2400 kronor. Tar vi med metod 2, då tar vi och delar 1440 med 0,6 som är decimalformen utav 60%. Svaret blir 2400. Jackan kostade 2400 kronor i ordinarie pris.